Vänner del 2 kurs C Tre personer svarar på frågor om vänskap. Träna på att lyssna eller läs deras svar. 4. Vad är det roligaste Olle har gjort med sina vänner? Firat någon, varit på semester, åkt tåg, arbetat med ungdomar. 4. Vad är det roligaste du har gjort med dina vänner, Olle? Hmm, det roligaste var en gång när jag och sex vänner reste till Italien ihop. Det var så fint väder och vi hade så kul. Vi var ute och dansade hela nätterna och tog det lugnt på stranden hela dagarna. Vi träffade många roliga människor så det var tråkigt att åka hem. Lyssna en gång till. 4. Vad är det roligaste du har gjort med dina vänner, Olle? Hmm, det roligaste var en gång när jag och sex vänner reste till Italien ihop. Det var så fint väder och vi hade så kul. Vi var ute och dansade hela nätterna och tog det lugnt på stranden hela dagarna. Vi träffade många roliga människor så det var tråkigt att åka hem. Rätt svar Vad är det roligaste Olle har gjort med sina vänner? Firat någon, varit på semester, åkt tåg, arbetat med ungdomar, varit på semester. 5. Vad är det roligaste Anna har gjort med sina vänner? Firat någon, varit på semester, åkt tåg, arbetat med ungdomar. 5. Vad är det roligaste du har gjort med dina vänner, Anna? Det roligaste jag har gjort, vad ska jag välja? Jag tror att det roligaste var när jag och en kompis jobbade en vecka i London. Vi hjälpte till på en fotbollskupp för tonåringar och fick bo på ett litet vandrarhem mitt i stan. Sista dagen fick alla gå på en jättebra match på en enorm arena. Det var så fint att se hur glada alla ungarna var att få se sina idoler. Lyssna en gång till. 5. Vad är det roligaste du har gjort med dina vänner, Anna? Det roligaste jag har gjort? Vad ska jag välja? Jag tror att det roligaste var när jag och en kompis jobbade en vecka i London. Vi hjälpte till på en fotbollskupp för tonåringar och fick bo på ett litet vandrarhem mitt i stan. Sista dagen fick alla gå på en jättebra match på en enorm arena det var så fint att se hur glada alla ungarna var att få se sina idoler. Rätt svar 5. Vad är det roligaste Anna har gjort med sina vänner? Firat någon, varit på semester, åkt tåg, arbetat med ungdomar. arbetat med ungdomar. 6. Vad är det roligaste Tina har gjort med sina vänner? Firat någon, varit på semester, åkt tåg, arbetat med ungdomar. 6. Vad är det roligaste du har gjort med dina vänner, Tina? Det roligaste jag har gjort är att flyga luftballong. En kompis fyllde år så vi samlade ihop pengar till en present. Vi gav henne en luftballongresa men hon ville inte göra det själv så jag köpte en biljett till mig också. Det var så roligt! Vilken känsla alltså att se hela stan under sig. Jag kan inte förklara hur häftigt det var och det bästa var att hon som fyllde år blev så glad. Lyssna en gång till. 6. Vad är det roligaste du har gjort med dina vänner, Tina? Det roligaste jag har gjort är att flyga luftballong. En kompis fyllde år så vi samlade ihop pengar till en present. Vi gav henne en luftballongresa men hon ville inte göra det själv så jag köpte en biljett till mig också. Det var så roligt! Vilken känsla alltså att se hela stan under sig. Jag kan inte förklara hur häftigt det var och det bästa var att hon som fyllde år blev så glad. Rätt svar Sex. Vad är det roligaste Tina har gjort med sina vänner? Firat någon, varit på semester, åkt tåg, arbetat med ungdomar. Firat någon.